No, te da la like, thank you. Vad är det som är det för då, alltså? Ja, och så led i tanken, eller? Nej. Ja? Men där går den ju inte många varv på. Hinner du ju inte ställa in nål eller någonting? Nej, det blir skönt. Bara jag inte får på fingrarna, alltså. Och där man ska hålla. Och luktar gott, gör det. Det var något fint. Ska inte ha fingrarna så långt in. Det gick ju lätt.